inom historieforskningen används begrepp och förklaringsmodeller för att förstå och försöka förklara förflutna fenomen. Vilka dessa begrepp och förklaringsmodeller är skiftar med de olika forskningsområdena. Varje forskningsområde har sina begrepp och förklaringsmodeller. Dessa ändras dessutom med tiden efterhand som forskningen börjar ställa nya sorters frågor till källmaterialet eller börjar undersöka tidigare förbisett källmaterial. Det man framförallt ska tänka på är att olika historiska frågeställningar kräver olika sorters begrepp, källmaterial och förklaringsmodeller. Det kan sägas finnas olika sorters genrer inom historieforskningen. Politisk historia, ekonomisk historia, idéhistoria, demografisk historia, urban historia och så vidare. Inom dessa indelningar och områden finns olika traditioner av problemområden, använda metoder och teorier. Frågeställningarna, de använda begreppen, källmaterial och förklaringsmodellen måste med andra ord samspela. Ifall frågeställningen exempelvis handlar om idéhistoria bör begrepp från den idéhistoriska forskningen, ett källmaterial som kan vittna om idéfenomenet och en relevant förklaringsmodell som det kan tolkas med användas. Det gäller alltså att få frågeställningen man formulerar, begreppen man använder, källmaterialet man undersöker och förklaringsmodellen man använder att i möjligaste mån överensstämma. Det gör det när det är relevanta för varandra, när de berikar varandra och när det därmed är analytiskt produktiva för ens tolkning.